underbart att få komma tillbaka till Danmark. Herregud, vad fantastiskt, vad glad jag är att få vara här hos er ikväll. Ni förstår att min absolut största dröm gick i uppfyllelse i våras i Herning, i Melodi Grand Prix. Ja, jag fick en alldeles egen Melodifestival-låt, så jag tänkte, jag kör den för er nu. Är det okej? Yeah! Härligt! Här kommer den. ASAP. Jag måste ha min bakgrund. Här är bra. Give it to me. Don't you know that I'm